så filmar jag nu istället. Så detta är boxen. Och den är jättegod sammet med gulddetaljer och är hur fin som helst. Så den kommer säkert få stanna här. Och den har även ett underbart lock som man bara öppnar så här med magnet. Så att den, ja, den är jättefin. Och jag har varit här och tittat och jag har provat det mesta redan. Så att jag kan förklara lite vad det är också. Ja, men vi kan ju börja med det som är överst. Detta är en cleansing gel från 417. Och det är en ansiktstvätt som tar bort smink. Och jag älskar hur stor den är och den är verkligen jätterolig. Den är verkligen den ser jättebra ut. Jag har provat den en gång nu. Och den var ju jättebra. Jag fick ju bort sminket och man kände sig väldigt ren och fräsch. Och ja, den gillar jag verkligen. Och sen den här andra tuben är en vad var det hette? Therapy cream. Det är sån här hårkräm som man tar i håret och låter vara i som en fuktighetskräm till håret. Och det är ju jättebra nu när jag har klippt mig och vill ta hand om mitt hår och sådär. Jag antar att märket är Brower. Och att själva denna heter då B2. Jobbigt namn att säga om man typ skulle fråga i en affär. Så bara, jag letar efter Brower. Ja, jättebra. Sen har jag även fått ett nagellack. Jag vet inte varför jag la i den i kartongen igen. Det var ju bara jobbigt. Så. Och den är då röd. Oj, vad mörk den ser ut. Men den är väldigt mörkröd. Och den kommer då från Uslu Airlines. Lite roligt märke att det är typ sån här flygföretag. Men väldigt fin färg. Och den heter då XMS, som är Christmas. Och mina naglar är verkligen katastrof nu. Så att jag tänkte jag skulle göra detta ikväll. Så det blir roligt om den kan fokusera. Så det blir roligt. Och sen har vi fått min absoluta favorit nu. Det är Marsk Mineral Eyeshadow. Och det är två stycken burkar med ögonskugga. Jag ska ta ut dem från kartongen också. Det går bra, ja. Så. Jag häller ut dem här. Så, oj. Så, en av dem ser ut så här. Och den heter... Får väldigt gärna fokusera nu i telefon. Ja, den heter i alla fall Vanilla Frosting. Om den kan vara snäll och fokusera nu. Men snälla. Om man gör så då. Den vill inte alls. Det funkar ju alldeles nyligen. Och den ser ut så här. Den är väldigt, väldigt skimrig och vit, som man ser där. Jag tänker inte öppna nu och göra en swatch för att jag kommer bara spilla ut den överallt. Men den är väldigt, väldigt fin. Och den andra är en mer gul-guldig skimmer och den heter Rich List.
Och den är också väldigt, väldigt skimrig. Så det är typ vit och guld. Jättesnyggt nu till julen tycker jag. Så de ska bli jätteroliga att prova. Och sen, just det, den här är ju hur fin som helst. Jag är helt kär i denna. Det är en sminkbas med skimrande lyster. Och den är hur fin som helst. Jag måste visa lite. När man tar på den så ser den ut så här. Och jag älskar sånt smink som är så där lite skimrande och ger lyster och så. Jag tycker det är hur fint som helst. Så jag älskar verkligen den. Och den är jättefuktgivande. Jag tror det är vitamin E och någon olja i, vad står det? Det står inte nu, men det står i alla fall vitamin E. Ja, så den ska ju vara jättebra och den känns väldigt återfuktande och härlig samtidigt som man får såna jättehäftig lyster och skimmer på huden. Så den är ju jätterolig. Det är min favorit faktiskt av alla. Den är hur fin som helst. Och det är nog inte något jag hade kommit på att köpa själv. Så jag tycker den är jätterolig. Och sen har vi fått en liten söt ask. Detta är då... Detta är då ett läppglans från Royal Apothic. Och de heter Tintis. Och den ser ut, kommer en liten låda. Ser den ut så här, hur fin som helst. Och jag har färgen Berry. Jättebra om du kan samarbeta nu, mobil. Och den heter då Berry. Jag trodde faktiskt att jag hade fått, för jag tittade på... se om jag får upp den nu. Gud vad suddigt det blev. Jag tittade på... fick jag hjärnsläpp på vad hon heter också. Men jag tittade på en tjej som öppnade sin då. Och då såg hennes läppglans väldigt rosa ut. Så jag trodde jag hade fått en mörkare färg, men den heter Berry precis som hennes, så att jag tror inte att det var en annan, utan hon hade väl ljusare i sin video. Och den ser då ut så här. Inte speciellt mycket färg. Vi gör så här. Inte speciellt mycket färg. Det blir bara som en hint av den färgen som den är i då. Men jag tycker den är väldigt, väldigt söt och jag älskar förpackningen. Den är hur gullig som helst. Nu ser man hur det skimrar också från den andra. Superfint. Ja. Så den åker ner igen, hur söt som helst, i lilla lådan. Jag kommer nog inte lägga tillbaka något annat i kartongerna, men jag älskar denna förpackningen, den är så söt. Och det heter då lip butter, så den borde ju vara väldigt bra för läpparna samtidigt som det är en färg på, och det gillar jag verkligen. Och här står det att det är... Argan oil, grape seed oil, sweet almond oil och shea butter. Så den är ju verkligen bra för läpparna. Ja. Så det var de produkterna som jag har fått.
i julboxen. Och det är alltså en box som man har beställt utöver prenumerationen. Så jag kommer ju få en till box. Jag tror att den kommer efter jul, men jag är inte säker när den kommer. Jag åker ju hem till mina föräldrar nu. Så det var det här jag fick i min box. Super, super nöjd med allting. Det är ingenting som jag är besviken på. Jag är verkligen supernöjd. Och ikväll ska jag se till att måla naglarna med detta och se hur det funkar. Och den älskar jag jättemycket. Hur bra och fin som helst. De är jag jättenyfiken på. Det ska bli jättekul att prova nu under jullovet och så. Den är redan använd och väldigt bra. Den gillar jag verkligen och det känns fräscht. Jag hatar när man tvättar ansiktet med såna här olja för att få bort sminket. Utan jag gillar när det är så här fräscht och rent. Och det där är ju hur bra som helst nu när jag precis har klippt mig och ska ta hand om mitt hår. Och den här är jag ju helt förälskad i. Så att jag är verkligen hur nöjd som helst med allt detta. Jag är jätteglad verkligen. Så att det känns väldigt kul och jag är till och med nöjd med lådan som kommer få var kvar här och innehålla lite andra saker som jag vill hålla ordning på. Så att det här var väldigt, väldigt, väldigt kul. Jag är supernöjd verkligen.